Ja men hallå hallå på er, TV Team Sweden här igen. Avsnitt 339 tror jag om jag minns rätt nu. Ja, det stämmer väl. Jag gjorde ett litet reportage som ni kanske har sett några av er från Kulladal igår. På mitt modersmål, skånska. Ja, ja. Nej, men det blir lite memory lane. Det är några som har frågat om det, några Malmöbor. Några som har bott i områdena, som känner till områdena och tyckte det var ganska kul faktiskt. Så att det är väl för er som gillar små reportage och privatsnack. Och ni som är från Malmö speciellt kanske, men även andra. Det här avsnittet, fredag förmiddag, kommer väl ut efter lunch någon gång. Det gör jag som ett litet svar på tal till mitt lilla, ja det var inte bara religiöst och Bibeln, det var ju faktiskt mycket om Malsea och Rainbow. Och det kommer tyvärr några tråkiga saker om Rainbow även i mitt Gröndals, Kulladals pizza-reportage. Jag besökte även vår statsminister för detta givetvis, Per Albin, och hans hem. Gick in på hans tomt på baksidan för första gången. Men innan jag kommer in på varför jag ska prata lite om det här så kallade religiösa avsnittet och hur jag har tänkt mig framöver, så vill jag visa upp den här försvarssprayen som då jag har köpt via Lennart. Tornado heter den. Får vi se om det blir gulat för att man säger saker som har med reklam att göra här. Vad vet jag, vad vet jag, vad vet jag. Men jag anser att den är nödvändig i dagens Sverige och det är jättetrist. Men är man tjej, kvinna, äldre, yngre och går ut utan en sån i fickan, väskan, tycker jag man nästintill får skylla sig själv om det händer något. Så gå in på Tornado Försvarsspray, kolla på Lennart Mattikainens sida och beställ den. Skulle det komma några angripare, det som ni hör på Dagens Vansinne av Christer varje dag, läser i tingen, ser på nyheterna. Och ni liksom kan bara ner i väskan. Och jag ska ta upp min plånbok, lilla Malsigubben. Din lilla skägg, ahane. Du ska snart få mina cash. Not! Psh! Och bara duscha de jävlarna i huvudet. Så kan de knappt andas och skriker av blindhet i 30 minuter. Där fick ni era as. Säger jag bara. I annat fall så får man väl göra som de själva. Tjena, tjena, ahane, not. Ja, ni vet hur det ligger till. Ja, nu var det där bara en luftpistol, va? Men ja, det kanske blir gulat för det. Vad fan vet jag, skit i oj. Nu är det så här. Jag sa ju det förut. Att jag ska köra lite bibelsnack och religion med Johan, den arga utlandssvensken. För att det är nämligen så här. Folk skickar mail till mig i massor. Jag får flest mejl av alla ämnen gällande religion och Bibeln med mera. Och jag är inte med någon religiös organisation. Jag är inte medlem eller med någonstans när det är sagt. Men jag har intervjuat, pratat och träffat de flesta. Allt från baptisterna, de använder också namnet Jehova. Allt till mormonerna, de använder också namnet Jehova. Allt till Jehovas vittnen, de använder också namnet Jehova. Alla kristna ursprungskyrkor i Europa, i Norden, använder också namnet Jehova historiskt sett. Sen var det så att judarna förbjöd användningen av Guds namn för de tyckte det var för heligt. Men det stämmer inte överens med Messia, det vill säga Jesu lära. Men det är en annan sak. Jag tar upp det här därför att hädanefter kommer jag skriva högst upp i informationsfältet att det här avsnittet kommer att handla om religion, evolution, Darwin, naturvetenskap och så vidare. Då vet ni att ni behöver inte se det avsnittet i sådana fall om ni inte är intresserade. Det är intressant i alla fall att de allra flesta som kallar sig ateister eller icke-troende, de har inte varken läst, forskat eller studerat Bibeln. Ändå har de åsikter om den och kan säga att jag tror inte på en kreatör. Men det är ju så med mycket. Jag tog ett exempel om AFS när jag träffade den här medarbetaren. De flesta sa han, nej, de vet inte vem AFS är, de har aldrig hört talas om det, de är skeptiska. Ändå är de emot det. De har inte hört talas om dem, de har inte läst partiprogrammet, ändå är de emot det. Det är detsamma med religion tycker jag. En del kommentarer, ytterst få, var påhopp på mig. Som att jag säger att så här är det. Nej, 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 jag säger det inte som är det. Jag berättar om min uppfattning, jag svarar på frågor och jag berättar vad det faktiskt står i Bibeln. Någon kommenterade att han hade varit Jehovas vittnen. Tror att jag var negativ mot honom för det, vilket jag inte var. Senare skrev han tillbaka att han faktiskt hade tänkt efter och tyckte att
Det är mycket bra med Jehovas vittnens läror. Precis som att det finns mycket bra med mormonernas läror, Livets ords läror och pingstarna. Det finns även i kristna kyrkan, alltså svenska kyrkan. Det finns bra saker med allt och det finns dåliga saker med allt. Organisationer etc. Det gäller att ta reda på vilken organisation, om någon, passar för mig att vara med i. Vilken organisation i sådana fall leder min forskning till, min egen forskning, mina egna studier. Vad leder de till om jag vill gå med i en organisation, en kyrka, vill jag döpa mig i kyrkan? Många kristna organisationer är faktiskt inte sekter, utan det är oftast media som utmålar vissa organisationer till att vara sekter. Men oavsett vilken organisation du skulle vilja gå med i, så ska din efterforskning ha lett till att du känner dig behaglig och komfortabel att delta i den organisationen, om du nu skulle hamna där. I annat fall anser jag att det är intressant att studera Bibeln och andra religioner och sätta det i kontrast och se historiskt vad som har hänt. Någon sa häromdagen att det inte vi, de vita människornas fel, vad som hände under slaveriet för hundratals år sedan. Och likaväl säger jag, det är inte de kristna idag, eller framförallt inte Jesus fel, vad de så kallade kristna kyrkorna gjorde mot Bibeln, kan man säga, och människor förr i tiden. Vad människor gör, vad organisationer gör, måste inte nödvändigtvis stämma överens med texten i Bibeln. Det är därför jag säger, för att finna en organisation man skulle vilja gå med i, eller om man bara vill göra det själv eller i grupp med vänner. Det finns bara en väg enligt mig, det är att studera texten, se vad man tycker om texten. Att bara säga, som någon sa fullständigt fel, att Bibeln och Koranen är likvärdiga ungefär, för att det finns gott och ont i båda. Nej, det är helt fel. Koranen kom till på 600-talet efter Kristus. Det är rena falsarier och lögner och det går att bevisa väldigt, väldigt enkelt. Det de har klippt ur Bibeln, det är en sak. Resten är påhitt och det kan man bevisa hur lätt som helst. Men det är djupare studier, så det tar vi inte idag. Bibeln började skrivas för över 3500 år sedan och det är mycket historieskildring. Och den historien, det är inte någon ond gud som är avundsjuk, som vill döda och slakta, som folk säger. Då har de läst utvalda urklipp eller sett någon dålig dokumentär. Läs Bibeln i sådana fall, från början till slut, och ställ dig frågan innan. Vad kommer den här guden och hans son Jesus Kristus att berätta för mig? Och när du har hört vad de berättar för dig, först då kan du ta beslutet om du tror på det som skrivs där i, sägs där i, vem som har skrivit etc. etc. Det är alltså en hobby för mig det här. Det är ett intresse. Men jag kan säga så här helt ärligt talat. Jag hoppas ju hellre på att den här kreatören finns än att vi kommer från någon encellig liten parasit i en jordhög, i en soppa någonstans, som blev gräset, som blev skogen, som blev elefanten, apan, grodan och så blev den dig. Alltså den historiska utvecklingen om evolutionsteorin, den är så fattig så att det är betydligt svårare att tro på det än Bibelns texter. Och det kommer jag också gå igenom, både själv och med Arje om han vill, i avsnitt framöver som jag kommer att kalla helt enkelt bibelsnack till exempel, eller något åt det hållet, eller religiöst snack. Så vet ni, och nej, det där vill jag inte höra, klick. I övrigt kommer mina avsnitt vara som vanligt, en salig blandning utav politik, sport, musik, mitt liv, reportage och annat. Så från och med nu vet ni det, att jag nämner inte religion utöver i helt separata avsnitt där jag pratar om det här ämnet. För att jag har fått så många mejl, hundratals mejl nu, sista tiden, om att de vill att jag ska prata mer om det här. Titta i kommentarerna, där är några negativa kommentarer, men jag skulle gissa på 95% positiva kommentarer om det här. Folk som vill att jag ska prata om det, folk som är intresserade av det, och så vidare och så vidare. Ni som inte är det, det är bara att låta bli att titta. Tror man att vi kommer från ingenting, då får man tro på ingenting. Och då är ju ditt enda hopp att du blir ingenting. Mitt hopp är att den här guden finns och att Jesus har funnits, det vet jag. Det kan jag nästan till bevisa. Det är ganska lätt. Sen om han var Guds son eller bara en människa som pratar, det ingår i studiet. Det får man reda på när man studerar Bibeln. Det är ganska lätt att komma till slutsats vad som är mest troligt i alla fall. Så, då avslutar jag här idag och tar fredag och hoppas att ni har en underbar fredag allihopa och en underbar helg. Så får jag se när jag gör nästa avsnitt, för jag är lite videotrött nu och kanske tar åtminstone helgen och vilar upp mig. Med det sagt, peace, love and understanding.